Hej på er, Rickard här och välkomna till min kanal. Idag så ska jag försöka att få ordning på min Saab. För det är ganska frustrerande det som händer. Man är ute och kör, bilen går jättebra. Och sen när man gasar på lite så hugger den till. Motorlampan lyser och så får man felkod Misfire cylinder 4. Ingen annan än cylinder 4. Och det är jättekonstigt. Det jag gjorde förra året, det var att byta DI-kassetten, alltså tändkassetten, där alla tändspolar sitter. Varje cylinder har varsin tändspole, vilket ger optimal tändning liksom. Och sen så bytte jag då tändstiften såklart. Och när man då köper en ny DI-kassett så kan man då välja att köpa en pirat eller en original. Och jag fick då höra från folk att köper du pirat så ber du om mer problem. Så det ska man aldrig göra. Man ska köpa original. Ja, den är dyrare, men det är värt att betala lite extra och slippa en massa strul. Så det gjorde jag. Och det hjälpte ju. Bilen gick ju bättre. Men ändå så lägger den felkod Misfire cylinder 4. Och jag har fått så många tips om vad det kan vara. Vissa säger att wastegaten kan sitta fast. Vissa säger att du får kolla bränslepumpen och en massa grejer. Men glöm nu inte vad jag sa. Misfire cylinder 4. Hur ska den kunna sätta felkod Misfire på cylinder 4 om wastegaten sitter fast? Det får jag inte in i mitt huvud. Nu vet jag att wastegaten inte sitter fast för den har jag kontrollerat. Jag har smort den. Bränslepumpen fungerar ju uppenbarligen eftersom motorn går jättefint annars. Och varför skulle jag få felkod Misfire cylinder 4 bara för bränslepumpen? Så det måste ju vara någonting som är relaterat till cylinder 4. Det kunde varit tändspolen i DI-kassetten på cylinder 4. Men nu är ju den ny. Det kunde även varit tändstiftet på cylinder 4. Men nu är också tändstiftet nytt. Men så fick jag ett annat tips från en annan följare. Som sa att han hade haft samma problem. Och då visade det sig att kabeln till spridaren som sprutar in bensinen i cylinder 4 var skadad. Och då låg den där och gnigga. Och så fick han Misfire cylinder 4. Så det är ju absolut det bästa tipset. Så det ska jag ta och kontrollera upp. Men jag ska även ta ut tändstiftet i cylinder 4. För att om det är så att den läcker in olja i cylinder 4. Till exempel att det är dåliga ventiltätningar i just cylinder 4. Så kan ju faktiskt tändstiftet sota igen. Och bli skadat. Och då kan det ge feltändning. Eller hur? Det kan även vara så att spridaren ger en dålig sprutbild så att det kommer in för mycket soppa som inte blir förbränd. Eller kanske inte för mycket, men att det inte blir förbränd soppa och så mår tändstiftet dåligt av det. Så det är egentligen det enda jag kan tänka mig har skett. Eller att det är ventilläckage. Att han tänder fel i 4-cylinder. Skulle ju också kunna vara läckage i kolvringarna. Men det måste vara relaterat till cylinder 4. Jag köper inte det att det är någonting som skulle kunna drabba alla cylindrarna. Typ wastegaten, typ bränslepumpen. Ja, men då ska vi ta och öppna och så ska vi kolla lite där. Men innan vi gör det så ska jag visa er en riktigt cool sak. Här har jag en fantastiskt häftig maskin. Det är alltså en lasergraveringsmaskin. Och förr så var de ju stora och klumpiga. Men som ni ser, denna här är väldigt liten och lätt. Den heter Alpha MK2 och där är en diodlaser på 20 watt. Alltså det var helt otänkbart för några år sedan. Men nu har de liksom klarat att göra en 20 watts diodlaser. Det är helt otroligt. Arbetsytan det är 400 gånger 410 millimeter. Så det är riktigt stort.
Och en sån här maskin kan man få för cirka 10 000 kronor. Det var också otänkbart för några år sedan. Och det är perfekt till er som gillar att hålla på med modellgrejer. Till exempel radiostyrda flygplan, båtar och sånt. Kan man tillverka egna grejer. Man kan ju konstruera en hel båt och så skära ut skottdelarna i denna. Och sen så bygga ihop den. Eller en flygplanskropp. Man kan skära i akryl, man kan skära i trä och en massa andra material. Inte i glas och inte i stål. Och den kan då skära upp till 15 mm tjock trä. Inte alla träslag. Det finns träslag som är betydligt hårdare och då går inte det. Men det är olika sorters plywood som är då olika hårt att skära i. Men det finns det dokument på. Man går in på länken som ligger i beskrivningen av denna videon så kan ni gå in och se exakt vad den kan arbeta med. Och sen så kan man göra presenter. Så nu ska jag visa er ett exempel på en present man kan göra. Och här har vi då en liten kompressor som följer med. För den blåser då luft vid där lasern går ner och bränner. Och antingen så skär man eller så graverar man. Och när man köper denna så följer det med ett program som man kan använda. Men sen finns det även gratisprogram ute på marknaden som man kan lasta ner. Som funkar till de flesta maskinerna. Men den är väldigt lätt att använda. Det tar cirka en timme att mecka ihop den. Den kommer i en fin låda. Tar en timme att mecka ihop den och sen är den funktionsduglig. Och när du har ritat färdigt det du vill göra i datorn så lägger du det på ett USB-minne som du stoppar in här. Så. Och sen är det bara att trycka igång. Det är jätteenkelt. Och när vi ska starta den så låser vi upp nödstoppen. Sådär. Nyckel på och sen trycker vi på power. Och här har vi då projekten. Det följer med 9 exempelprojekt som man kan köra. Alternativt kan man lägga in det på sitt SD-kort eller USB. Och där har jag mitt arbete. Men innan vi gör det så ska jag bara flytta den lite. Och då trycker jag på Control, Motion. Och då kan man välja om man vill flytta 0,1 mm, 1 mm, 10 mm eller 100 mm åt gången. Så har jag den nu på 10 och trycker där så flyttar den sig 10 mm. Trycker vi på 100 så flyttar den sig 100 mm. Okej, och så kan vi flytta den inåt. Och nu hade jag tänkt att jag skulle visa er hur man kan göra ett häftigt eget glasunderlägg med sin egen logga. Och då måste man ju ställa in höjden rätt. Så där får man testa sig fram lite när man har en egen produkt. Och här på sidan sitter en spak. Man bara puttar ner och då kan man flytta lasern upp och ner precis som man vill. Men nu har jag ställt in denna. Men då för att hitta rätt punkt så kan man då gå tillbaka i menyn. Trycker vi tillbaka där. Så. Projects. USB. Trycker vi på objektet. Och där har vi då en knapp som man kan trycka på. Och då simulerar den var den ska gravera någonstans. Där tror jag att jag är nöjd. Så trycker vi där, processing, och så trycker vi på start. Ja, blev inte det jättehäftigt? Sådär, nu har jag skapat en helt unik produkt som jag kan antingen sälja eller ge bort.
Så när man har en sån här maskin så är det liksom bara fantasin som sätter gränser. Det gäller bara att vara kreativ. Så man kan absolut starta ett företag och börja sälja produkter man har tillverkat med denna lasern. Det är fullt möjligt. Jag har nämligen själv gjort det. När jag jobbar på Inspiria Science Center i Norge så designar jag en liten bil i trä som drevs av en ballong. Ballongbilen kallar de det. Och den sålde vi sen i butiken där. Och jag tror de säljer den än idag. Och sen tillverkar jag även en gåvobox som jag skar ut och la ner den i. Så fick man en gåvobox som var utskuren i laser med bilen i byggsats och så byggde man själv ihop den. Så det är fullt möjligt att tillverka grejer och sälja med en sån här maskin. Så gå in på länken i beskrivningen av denna videon så kan ni ta en titt och se där. Ja mina vänner, här har vi en fantastisk maskin. 4 cylindrar, 2,3 liter, 250 hästars Hemi-motor. Ja, det är en riktigt häftig motor det här. Och nu är det någon av er som säger Hemi-motor. Rickard, det är ju ingen Hemi-motor. Jo, det är det. Och när man har tändstiften i mitten på det här viset så har man ett hemisfäriskt förbränningsrum. Och därför heter det Hemi-motor. Men man använder det ju bara till amerikanska V8 som är Hemi-motorer. Men om ni tittar på dem, Kit Black eller vad det nu än är, så sitter tändstiftet i mitten. Fast på Kit Blacken så har ni dubbla tändstift. Och det är en Hemi-motor på grund av att förbränningskammaren är hemisfärisk. Okej? Så det finns många Hemi-motorer där ute idag. Ja, i alla fall. Detta här är en otroligt potent motor. Förr så sa man ju att Toyota Supran 2JZ det är den mest potenta motorn. För du kan plocka ut 1000 hästar ur en originalmotor. Men den är ju på 6 cylindrar och 3 liter va? Denna här är på 4 cylindrar, 2,3 liter. Men denna här kan du plocka ut 1000 hästar ur. Och du behöver inte göra jättemycket. Det jag har hört det är att det räcker att montera in en gördel. Alltså en cirka 5 mm tjock plåt i oljesumpen mot vävlagerna. Och sen byter du ut vävstakarna, kolvarna. That's it. Givetvis måste du sätta i större spridare för den kommer att begära mycket soppa. Och sen använder du ett annat insprutningssystem. Och sen kan du plocka ut 1000 hästar av denna. Där är en Pontiac som de kör dragracing med. Och den var till salu för inte så länge sedan på Blocket. Var det någon av mina följare som sa. Och där var cirka 1100 hästkrafter i den. Med en sån här motor. Ha? Är inte det häftigt? Svenskt stål. Ja. Där ser man. Så nu ska vi ta och se om vi hittar felet på den här motorn. Men innan jag fortsätter så måste jag bara säga det att det kan förekomma felsägningar i mina filmer. För att jag gör inte detaljerad undersökning av fakta innan jag pratar. Jag pratar utifrån det jag minns. Okej? Så det kan hända att jag säger några fel. Men jag har för mig att det är så här. Och den här gördeln är ju inte bara en plåtbit man skär ut med vinkelslip och slänger på. Det är ju inte det. Funktionen till gördeln det är ju att hjälpa till att hålla ihop motorn så att inte den bara skrynklar ihop sig som en papperstuss. Så det är en laserskuren plåt i säkert speciell kvalitet som man monterar upp vid vävlagerna. Exakt hur vet jag inte för jag har aldrig sett det i en motor. Och är ni intresserade av att veta hur en gördel ser ut och hur det fungerar så finns det säkert en YouTube-kanal som visar och demonstrerar hur man monterar dit den. Sen är ju inte Saab speciellt. Jag menar,
när jag var på dragracing i Malmö förra sommaren, så var ju där en, ska vi se här, var den 740 eller 940 svart med en 2,3 liters rödblock Volvo-motor. Och han hade ju över 1000 hästar, den har jag för mig. liters rödblock Volvo, 16-ventilare med en herrejösses turbo. Och sen var det en blå Volvo, kommer inte ihåg vilken det var. S60 eller något sånt. Med en vitblock, en 5. Och fy fasen vad den gick alltså. Oj, oj. Säkert 1500 hästar. Så man kan plocka ut mycket. Man kan det. Men den här Saab-motorn, det krävs så lite. Jag menar, de flesta som håller på klarar med billiga medel och trimma en sån här så in i förbannat. Ska vi ta och sätta på den här huvudlampan så vi ser lite. Så. Här har vi alltså tändkassetten. Inne i här sitter det då 4 stycken tändspolar. Och det är då en Saab original tändkassett. Och när man pratar om de här så säger man bara DI-kassett. Och DI betyder Direct Ignition. Och det står här. Och från början var de röda och sen blev de då svarta. Och de allra första 9000, de hade ju bara en plåtkåpa här. För då satt där en tändspole med lösa tändkablar. Och sen uppfann man då DI-kassetten och då försvann det. Och ska vi se om jag minns rätt. För jag jobbar ju på Saab i Åkersberga, Promotor. Och då bytte man ut. Det var en sån serviceåtgärd som man gjorde när man fick in en speciell bil med speciellt chassinummer, tror jag det var. Så bytte man ut tändspolarna. Då kunde man alltså få lösa spolar. Så man öppnade de skruvarna här. Och så bara drog man ut tändspolen och satte dit en ny. För det är olja inne i dem. Och jag för mig det kunde bli läckage. Idag kan du inte det, för de sitter fast i kretskortet här, om jag inte minns fel. Och sen fanns det en speciell pasta som man smorde i hålet. För att inte gummit skulle fastna i tändstiftet. För det blev ju väldigt varmt där. Och här kan vi då se att där är en form för en grön pasta där inne. Ja, intressant. Och sen har jag för mig att när du slog av tändningen, stannar motorn, så hörde man ett speciellt ljud. Jag vet inte om de har det längre, men på de första 9000 med DI-kassett så hörde man ett speciellt ljud. Och då skickade tändspolen ut en massa gnistor för att bränna bort eventuella bensinrester som låg kvar på tändstiftet. Så den bara köttade på en massa gnistor och så brände den rent stiftet. Ja, intressant. Så, här har vi 1 till vänster, 4 till höger
Och 1:an och 2:an ser ju faktiskt lite fuktiga ut. Men alla har ju samma färg. Så jag tippar ju på att de förbränner lika bra allihopa. Så då försvinner hela teorin om att det skulle vara oljeläckage i 4:ans cylinder. Eller en mängd oförbränd bensin. Så då får vi gå vidare. Då får vi se om det är något fel med spridare eller om vi kan hitta något kabelbrott. Tanken är då att jag tar av alla spridarna och numrerar dem såklart. Och så skulle vi kunna köra en liten rengörning och sen så byter jag plats på 4:an och 1:an och så ser vi om det blir någon skillnad. Vet ni vad? Jag tror jag har hittat felet. Fuel railen, den sitter med 2 skruvar. En där borta och en här. Men den här borta vid 4:ans cylinder, den saknas. Och det är ju så här att motorn går perfekt ända tills att du börjar ladda hårt med turbon alltså. Och då kommer den till att fuska. Kan det vara så jäkla enkelt att när du laddar hårt så blir det ju tryck mot spridaren, eller hur? Turbotrycket vill ju trycka ut spridaren. Och eftersom det inte är en skruv så klarar den liksom att rubba spridaren och så blir det en feltändning. Att det blir fel luft-bränsleförhållande. Att den kanske tar in lite tjuvluft mellan spridaren. Kan det vara så jäkla enkelt? Ja, det måste vi ju testa ju. Så jag får helt enkelt leta upp en skruv och sätta i där och så kör vi ut och testar. Ja, nu hoppas jag verkligen att det är det som är felet. Det har ju varit så jäkla gött. I och med att den här motorn är väldigt känslig så måste man ha 1,1 mm elektrodavstånd, tror jag. Och därför är det viktigt att man sätter i tändstiften försiktigt. Kastar man bara ner dem så är det ju risk att man trycker till elektroden och då kan ju avståndet bli mindre. Och då kan det säkert medföra problem. Och då är en sån här slang jättebra. Nu är detta från Champion. Och den passar mindre och lite tjockare tändstift. Och den är då bra när man ska montera och lyfta ut tändstift. Sätter man i den där. Siktar. Och så skruvar man fast dem. Sådär. Det är väldigt smart faktiskt. Och det kan ju hända att det finns fler motorer på marknaden som är lika känsliga som denna. Jag vet inte. Men jag har för mig att denna motorn gör en massa mätningar genom tändstiften. Sen kan man ju tycka att svenska myndigheter borde ju faktiskt ha K-märkt just Saab och även Volvo. Skulle aldrig vara tillåtet att sälja det. Det är ju någonting som vi skulle vara stolta över och förvalta. Inte sälja ut det till högstbjudande i Asien. Det är ganska korkat, enligt min åsikt. Eller hur? Ja. Och den ingenjörskompetensen, motorkompetensen som både Saab och Volvo besatt eller besitter idag. Den ska man ju värna om. Jag menar, det är ju ett trumfkort mot resten av världen. Vi bygger väl världens bästa stridsflygplan i Sverige. Vi har väl varit bland de bästa i världen på att tillverka massa grejer inom försvaret och även medicin och väl kemikalier tror jag också. Sånt ska man ju värna om. Det är ju som sagt ett trumfkort för landet. Någonting som andra vill ha. Och då säljer man det dyrt på marknaden. Man ger ju inte bort det. För när du väl har sålt det, ja, då kan du inte tjäna pengar på det längre. Det är lite som du sitter och spelar Monopol. Så länge du har hus och hotell på dina gator så hovar du in stålar. Men när du har sålt gatan så får du ingenting. Det är ju korkat. Ha? Ja, det finns mycket att säga om det. Men nu ska vi inte prata politik. Jag är väl kanske lite på gränsen där. Men
Det är dumt att göra så. Ja, nu ska vi sätta dit D-kassetten och så ska vi ta en tur. Och det är så att min dotter Rebecca, hon har en jättefin BMW som hon har lite trubbel med. Och min tanke var att om jag nu får denna till att gå ordentligt så kan hon få låna denna av mig. Jag kör kanske upp med denna och så får hon låna den och så tar jag med hennes BMW och hjälper henne att fixa den. Det tycker jag låter som en bra idé. Men då måste jag ju veta att den fungerar felfritt så att hon kan köra utan att bekymra sig. Ja, nu har inte jag presenterat den idén för henne, men jag tänkte att kan jag hjälpa henne så vill jag jättegärna göra det. Absolut. För det är en fin bil där. Går så in i bomben bra. Inte billigt. Absolut inte. Det är jättelätt att köra upp 1 liter milen, 1,5 med denna. Alltså turbo är roligt. Speciellt sån här gammal turbo där du har liksom bra pulver och lite ketchup-effekt. Det är superskoj. Har ni aldrig provat en gammal turbobil så rekommenderar jag det. Och då ska ni inte mesköra, då ska ni liksom trö på lite. När jag bodde i Strömstad så köpte jag faktiskt en 945, en blå 945 fulltrycksturbo. Alltså den ångrar jag att jag sålde. Den köpte jag av Skägg-Thomas. Minns inte vad han heter, men han har stort skägg och så bor han uppe vid pizzerian i Strömstad. Jättetrevlig kille. Och det var första gången jag träffade honom så köpte jag den av honom. Och den hade jag rätt länge. Skulle aldrig sålt den. Den var en riktigt trevlig bil att köra med. Jag har för övrigt ägt många bilar jag aldrig skulle ha sålt. Men mitt problem det är att jag blir inte förälskad i bilar. Så att jag har inga problem att sälja dem. På gott och ont. Sådär, då är vi ute på stora vägen och nu är motorn varm och god. Så nu kan vi dra på lite. Och jäklar vad fint väder det är nu. Det är riktigt vårväder. Och så lappar vi till den. Ja! Nu funkar det! Fy fasen vad bra! Så jäkla gött! Problemet löst. En liten M6-skruv. Ha? Vem kunde trott det? Men då vet ni, har ni ett liknande problem, Misfire cylinder 4, så kolla att alla skruvarna är på plats i fuel-railen. Oj, oj, oj. Ja, då tar vi och avslutar här mens allting är på topp. Jag är jättelycklig, nu funkar bilen. Vädret är fint, så att nu ska jag köra en lång runda idag och bara njuta med Saaben. Så tackar jag för att ni kollar på min kanal. Hoppas ni har fått några tips och tricks som ni har glädje av. Och skriv gärna en kommentar om ni vill det. Så ses vi snart igen och till dess får ni ha det fantastiskt bra.